Hej, jag heter Lena Samuelsson. Jag vill beställa en tid. Vilket personnummer har du? 63 0107 67 68. Vad gäller det? Jag har ont i magen. Hur länge har du haft det? I 4 dagar. Kan du komma den 20 mars klockan 10? Ja, det går bra. En gång till. Hej! Jag heter Lena Samuelsson. Jag vill beställa en tid. Vilket personnummer har du? 63 0107 67 68. Vad gäller det? Jag har ont i magen. Hur länge har du haft det? I 4 dagar. Kan du komma den 20 mars klockan 10? Ja, det går bra.